Begreppet metropol används bland annat för det tättbebyggda området längs Atlantkusten mellan Boston och Washington i USA. Det här området har fått namnet Boswash efter början på namnen Boston och Washington. I USA finns fortfarande stora områden som är glest befolkade. På det stora hela är USA alltså inte särskilt tättbefolkat. Annat är det längs kusterna. Vi ska ta en närmare titt på Philadelphia, 13 mil sydväst om New York. Philadelphia ligger vid mynningen av Delaware-floden. Stadens historia hänger tätt samman med USA:s tidigaste historia. En kort tid var Philadelphia huvudstad i det nybildade USA. Det var här som självständighetsförklaringen tillkännagavs år 1776. Och här som man beslutade om den nya författningen. Fram till slutet av 1700-talet var Philadelphia USA:s största stad och världens näst största engelskspråkiga stad efter London. De smala gatorna med bruna tegelhus bär vittnesmål om en tid då det skrevs historia i Philadelphia. Med tiden flyttades huvudstaden till det närliggande Washington DC och stadens politiska betydelse, liksom den ekonomiska, minskade då. När företag flyttade till andra städer eller delstater krympte staden tillfälligt. Efter 1950 har invånarantalet i själva staden sjunkit, medan antalet människor i förorter och i andra städer i närområdet har ökat.